Jag når inte den här draken. Okej, okay, så du är på den. Okej. Okay. Sätt dig i den och kör full segel. Ja, om du har lite vänster. Har du moder? Nej, jag har inte det. God shit. Du skulle behöva det. Ja, vi testar den här teorin. Den är för långt bort. Ja, jag fick den. Drake är död. Ja, och den trillar ner för trappan också. Vi får ta den på väg ner. All right. Jag står vid rodret istället då. Ja, gör det. Jag måste skita. Skynda dig, det är midnatt. Vi är mitt på natten. Jesus! Oh Jesus, oh lord! Kom igen. Okay. När vi bytte riktning så studsade jag och så flög jag ut av den. Och så förlorade jag 120 HP.